När jag ska göra grupper där studenterna själva kan välja grupp så börjar jag med att gå till personer och så klickar jag på gruppuppsättning. Jag skriver ett namn för gruppuppsättningen och här är det bra att ha med kurskoden i namnet för då blir det lättare för studenterna att se vilken av deras kurser som de här grupperna hör till. Däremot behöver jag inte numrera för det kommer Canvas att sköta själv. Studenterna ska välja själva och därför bockar jag i tillåt självregistrering. Då undrar Canvas hur många grupper jag vill ha och jag vill ha 3 stycken grupper och jag vill ha maximalt 4 studenter i varje grupp. Jag tycker det är en bra idé att även utse en student som gruppledare och jag brukar välja den första studenten som ansluter sig. Att man har en gruppledare gör bland annat att gruppledaren kan byta namn på gruppen och det kan vara en fördel för studenterna. Jag klickar på spara så kommer grupperna att skapas. En student som ska anmäla sig till en grupp går också till personer. Men för studenter finns inte flikarna utan studenten får helt enkelt klicka på grupper. Så kommer alla grupper i kursen att komma upp. Och de grupper som är möjliga att anmäla sig till, de kommer att ha en liten knapp där det står gå med. Så teststudenten Anna väljer att gå med i grupp 1. Som du ser har studenten också möjlighet att byta grupp i och med att det inte är fullt i någon av grupperna. Vi ska hantera det problemet lite senare, men jag tänkte att nu ska jag visa hur det ser ut för Anna efter det att hon har anmält sig till en grupp. Studenter behöver bara gå den här omvägen runt personer just när de ska anmäla sig till en grupp. När man väl är medlem i en grupp som student så kommer man att hitta gruppen på kursens startsida. Och studenter har också en knapp där de kan se alla sina grupper i alla sina kurser. Nu har de flesta studenterna valt och jag kan se vem som är gruppledare för respektive grupp och jag kan också öppna respektive grupp och se vilka studenter som är med i gruppen. Om nu studenterna ska lämna in ett arbete i de här grupperna så är det jätteviktigt att stänga möjligheten att byta grupp innan de lämnar in. För om studenterna byter grupp efter att de har lämnat in så kommer det att ställa till stora problem i bedömningen. Så det vill jag stänga. Men innan dess så vill jag faktiskt hantera de här 2 sista studenterna som inte har valt grupp. Jag kan givetvis bara ta dem och dra dem in till en grupp. Men jag kan också låta Canvas göra jobbet. Och i så fall så väljer jag att jag vill tilldela studenter slumpmässigt. Så kommer de här 2 sista studenterna att bara åka in i en grupp där det finns plats. Och nu kan jag stänga av egenanmälan och därmed stänga av möjligheten att byta grupp. Och det gör jag genom att klicka på prickarna och välja redigera och så tar jag bort bocken för tillåt självregistrering och sparar. Och nu är grupperna permanenta och jag kan öppna den inlämningen där de ska lämna in sin gruppuppgift.